Recording has started. Jaha, det var bra. Hej på er och välkomna till en ny video där jag laddar ner saker. Det var så här att mitt spel började bli väldigt buggigt. Så det jag tänker göra är att jag har tagit bort allting ur min downloads-mapp, eller min mods-mapp menar jag, utom MC Command Center, men jag kommer tanka om de filerna. Och jag vet inte om ni vill se det här. Om ni inte vill se mig ladda ner allting som jag vill ha i mitt spel igen, så kan ni ju titta på en annan video så länge. Nu ska vi se. Jag har laddat upp en fil här också. Okej, vi gör så här. Så. Nu ska vi se. Jag skulle ju dra över de här filerna där så. Ja, såklart så kommer jag ju ha MC Command Center och MC Woohoo också. För det tycker jag är viktigt i mitt spel. Alltså jag skulle inte klara mig utan det, liksom hela mitt spel bygger på att jag har de filerna. Känns det som. Normala fall när man gör så här, när man tankar ner en ny version, så brukar man inte behöva gå igenom inställningarna. För att man har ju fortfarande sin MC-settings kvar. Och det var därför jag inte tog bort de här filerna. Men ja, man kan ju naturligtvis gå igenom dem. Och jag kommer gå igenom dem, men jag tänker inte visa det. Okej. Här har jag gjort en liten lista över saker som jag tyckte att jag inte klarade mig utan. Det är jättemånga som har frågat mig varför jag har mitt spel på engelska och inte på svenska. Och det beror på det här. Det beror på att det står så här: Townies Generator in English only. Så därför har jag mitt spel på engelska, och det är faktiskt den enda anledningen till att jag har det på engelska. Så är det. Vad är nu detta? Det är olika. Nu måste jag ju säkert läsa här om det. Version 3. Names added for a song in Ice of Fire. Självklart vill vi ha den. Så. Nu ska vi se. Jag brukar göra så här ju. Och anledningen till att jag gör så här är egentligen jätteknasig, för jag gjorde ju inte så nu. Men tanken är att när saker börjar knasa sig, så vet jag att det här är ju ett hack. Så om jag liksom tar bort hacken först, så brukar saker och ting lösa sig. Men det är inte säkert att det är så. Jag tyckte liksom, jag har samlat på mig så himla mycket nu. Och jag måste, vad heter det? Kläder och sånt som inte funkar heller. Så jag tänkte, alltså jag börjar om. Så blir det lättare att hitta nya grejer också. Så att jag tänker, de kläder och sånt som jag tankar i slutet av den här videon kommer jag visa. Det här tycker jag är viktigt. För att alltså jag vet att en del av spelet är ju liksom att man ska försöka klara sina barn så bra som möjligt, annars kommer socialen att ta dem. Men alltså efter att socialen har tagit dem så är de liksom bara borta, och en annan familj kanske kan adoptera dem, jag vet inte. Men jag gillar inte att spela så, utan failar de i skolan, då failar de i skolan. Alltså då blir deras liv dåligt sen, inte att socialen kommer att ta dem. Så därför tar jag det här också. Det blir ju jätteknasigt om du ska vara där, filen. Hallå? Alltså, ser ni det här? Hur ska jag kunna pricka den? Sådär. Så. Nu kan jag bara göra så här. Det är också ett hack. För alla hacken kommer nu till att börja med. Den här gillar jag också. Och det är liksom, nyss tankade jag ett hack som gör saker lite lättare, att man inte blir av med barnen. Men här kommer ett hack där man kan bli av med barnen genom att de dör. Och jag vet inte, jag bara känner så här att, jag menar, tar man inte hand om att ge barnen mat, då dör de. Det är mer realistiskt, och det är, alltså, jag menar, en sån sak får man ju lov att sköta liksom. Hallå. Jag tror också att bad grades are okay gör så att de kommer inte att hämta den för man håller på att svälta ihjäl. Eller så är det den här som gör det. Not sure. I alla fall, let's go vidare. Sen har jag haft, jag vet inte om jag någonsin har sagt det, men jag har haft det hela tiden. Jag bara kopierade filnamnen när jag gjorde det här.
P-walk style now jog och pregnancy walk style disabled, det har vi här. Det är egentligen inte det här hacket gör, utan det gör allting utom det, men det finns ju all walk styles disabled som gör att alla alltid går normalt. Det tycker jag inte om. Men den här tycker jag är viktig. För att alltså, när jag blir kissnödig, då går inte jag och klämmer ihop benen jättelångsamt till toaletten. Jag springer dit. Det kanske blir annorlunda när man blir äldre eller någonting. Men i nuläget så springer jag dit. Jag tycker även att den här, alltså jag tycker inte att man går annorlunda när man är gravid. Det kanske man gör, men jag tycker inte det. Jag tycker det är bättre så här. Så. Det var ju de hacken det. Nej, den här. Den är viktig också. Den är väl i och för sig inte jätteviktig. Men liksom, jag gillar inte den här, det här utseendet. Jag tyckte om som det såg ut Sims 3, tror jag det är ifrån. Så den har jag alltid haft och kommer antagligen alltid att ha. Så. Bara dra in dem så får man, så att det ser ut så här istället. Alltså jag menar, gillar man det här så är det så. Men jag tycker den här, det ser ut som en jättestor typ fruktskål eller något. Alltså jag blir så här, ligger en människa här i? Nej, det tror jag inte på. Det här, då förstår man att där ligger en död människa som har förkolnats till små bitar. Och här har man grävt ner. Alltså det här ser ju bara ut som någon cartoonish grejs. I don't like it. Så, jag har problem att gå tillbaka hela tiden. Den här måste vi ha på grund av Annika. Även fast den är så här attention och det är förskräckligt. Ja. Så att, men den ska jag ha i alla fall. Ja, jag lägger den där. Nej, det gör jag inte alls det förresten. Ah, var tog den vägen? Här. Jag tänker lägga den för det är så här. Jag vet inte om det fortfarande är så. Men det var i alla fall så förut att man inte ska ha tillräckligt. Man ska inte ha för många traits installerade samtidigt. Så för att hålla det ordning på hur många traits jag egentligen har, så vill jag ha dem i en egen mapp. Så det är så. Vi tar den här plant sim också, för den tyckte jag var så himla kul. Alltså om någon får den här, jag tänker mig att den är genetisk, så jag tänker inte sätta den på någon sim bara så där, utan det är om man träffar någon så här townie eller liksom sånt som är plant sim, så kan man ärva det från den när man föds, tänker jag mig. Jag kan inte styra vad spelet har för sig, men eller ja, det kanske jag kan med MC Command Center, men jag har inte kollat upp om jag kan det. Så, nu är det lilla roliga slut, och som ni kanske har sett så har jag skrivit accessories, nails, för jag har inte tankat hem några naglar någon gång, och jag skrev bara ner det där för att jag vill komma ihåg att göra det nu. För att det har jag saknat, och jag tänker alltid på det så här ibland när jag ser vissas videos här, och sen så tänker jag inte på det när jag ska tanka ner saker. Det kanske inte, ja, det finns nail children nail polish. Okej, okay, men jag struntar faktiskt i att ha dem på fötterna. Då gör vi så här att vi googlar helt enkelt nails. Så. Ja. Titta, de här var väl fina till exempel. De vill jag ha. Jag hoppas att jag länkar till nedladdningschosen där på andra sidan, och sen kanske jag vill ha några enkla liksom. Ja, men de kanske. Behöver inte ha så många. Jag hoppas bara att de här fungerar. Men det är ju, jaha, det här är en kategori. Okej. Det här är också en kategori. Den här då. Det var ju de där jag ville ha. Vi gör så här. Stäng alla andra flikar. Och så skriver jag ner den här länken till er. Och här finns det ju also from this category. Så då kan vi ta de där kanske. Och de där. Oj. Men. Gör som jag vill nu. Så. De här tyckte jag. Alltså de är ju jättefina. Kolla, det är så här guld och
Och det finns ju enkla också här. Då behöver vi nästan inte några andra. Men så de tar vi. Så här, jag klickar inte på download-knappen här nu. Jag kommer göra det efter. För att det är helt enkelt så att när jag trycker här så jag har inte VIP-medlemskap, vilket jag kanske borde ha. Men då tar det en hisklig tid för mig. Åh, de här var ju fina. Så att jag kommer bara tanka ner dem efter videon. Och så länkar jag till dem i beskrivningen. Och ja, jag känner att om jag har de här tre så har jag... Då har jag... Ja! Så att jag klarar mig om man säger. Och den där måste jag ha också. och den här var väl fin. Alltså... Jag vet inte om ni har lyssnat någonting på Maxida Märak. Nu ska vi se. Nu orkar jag inte skriva så här, så skriver jag bara annat kolon så. Någonting. Men hon har ju så här näsring och sånt ganska ofta. Och jag tycker det... Jag har aldrig tyckt att det var snyggt förrän jag såg det på henne. Så... När vi ändå är här på Sims Resources så kan vi ju gå och shoppa lite, om vi säger. Och se vad vi vill ha. För att nu har jag ju ingenting i mitt spel. Verkligen ingenting. Så... Det vore väl bra ifall jag hade lite grejer. Det vore ju tråkigt. Eller det vore ju roligt ifall det laddade lite fortare. De var ju söta. Vi kan ju tänka på att vi har en vuxen kvinna och en vuxen man i vårt hushåll just nu i Annika-spelet. Men det här var väl fint också. Vad är det här? Hairline? Det måste vi kolla på. Ja, vi får kolla när det har laddat färdigt helt enkelt. Jag gör alltid så här, jag öppnar massor med flikar. Vad är det här? Eye mask. Det är säkert någonting vi måste ha. Jag bara tar allting. Vad är det här? Läppstift. Jag behöver inte tanka några... Jag har inte tagit bort några tomter som jag har i mitt spel. För jag tror inte att några tomter kan knasa till dem, man säger. Så att, den där, jag vet inte om jag gillar den riktigt. Vi hoppar över den så länge. Mm-hmm. Det här var ju... Inte alls någon stil. Jag vet inte. Det var sexigt, men jag vet inte. Vi tar den. Alltså, det här är verkligen Annikas stil faktiskt. Så det måste vi ta. De här jeansen. Ja, det där Targaryen. Men det är väl inte... Det är väl inte någons stil riktigt, tror jag. Fast vi kanske måste göra om Liland lite. I och för sig. Nu gick jag bort därifrån, så nu blev det inte den i alla fall. Den här är ju... haft i spelet, men jag gillar inte de här strumpor, alltså jag tycker det ser så konstigt ut. Vad är det här strumpor liksom? Nej, det är det nog inte, det är bara en del av skon, men det ser ut som en strumpa liksom, för att det är den där färgen. Jag tycker inte, I don't like it. Här däremot har vi ett par normala, bara vanliga skor, och det har jag faktiskt letat efter jättelänge, för att alltså alla skor jag har haft har varit så här special, och jag bara vill ha ett par vanliga högklackade skor liksom. Hallå. De här är jättesöta och jag kommer ta dem även fast vi inte har någon att sätta dem på just nu. Men vi kan ju hoppas att vi får en liten flicka. Kan vi gå på pool party? Wood floor. Det var fint. I love it. Och så går ni hit och köper era domäner. Eller så går ni till www.se och köper era domäner hellre. För att det är också bra. Det är jag som är återförsäljare och säljare. Ska vi se. Den var väl gullig. Nu börjar jag få lite mycket här snart. Men kanske att två sidor räcker. Ska vi säga det. Och sen måste vi gå över till Mod Sims och se vad som finns där också. Ja, den där klänningen. Den måste vi ha. Ska vi se. Vad är det här? Läppstift. Läppstift för män, eller vadå? Vi tar den. Alltså, jag känner alltid så här, alltså man, när man tänker läppstift, att det ser ut som att de ska passa jättebra. Men sen när man testar dem på sin sim så bara, nej, det passade inte läppformen. Så att, lika bra att ta så mycket som möjligt. En tröja med blommor på. Ja, ja, ja. Måste jag ha. Fruit lipstick. Jajamän. Resolution Tears Mesh Needed, ja, men jag får tanka den också. Ska vi se, och
Anledningen till att jag bara kommer ta två sidor, det är för att det kommer ta mig jättelång tid att tanka hem allt det här, och att jag ska länka allting i beskrivningen, så titta gärna där också. Vad är det här? Painting of a castle. Do we need this? No, we don't. Tank top. Då finns det inget sånt här i spelet redan. What? Ja. Alltså, om jag levde i Game of Thrones så skulle jag bo i huset Stark. Så ni vet. Jag är säkert inte ett dugg ensam om. Och min favoritkaraktär har alltid varit Arya. Och Maisie Williams. Hon är ju typ überbäst. Hon var med i Doctor Who också. Så himla bra. Astrid Topp. Jajamän. Mitt mellannamn är Astrid. Den måste vi ha. Dessutom var den snygg. EA Hair Recolor. I'm not feeling it. Jag gillar inte så mycket så här. Olika färger. Ja, men så. Så jag ska tanka allt det här. Och sen går vi över till Mod Sims. Så, nu är jag tillbaka på Mod Sims. Och jag har tidigare tankat den här simen. För det tyckte jag kändes viktigt. Ni kanske har hört att skådespelerskan som har spelat henne har dött. Oj. Jag tänkte ju inte att jag skulle visa advertisement. Så där, nu är det inga längre. I alla fall, men jag tänkte bara visa att jag har tankat den här. Jag tänkte inte ta hennes kläder. Oj, vänta lite. Ja, då var jag tillbaka. Vad sa jag? Någonting om att jag inte tänker tanka hennes kläder. så. Men jag tänker så här, då tar vi, om vi går på Create a Sim-läget först, så kan vi kika. Zodiac Symbol Wrist Tattoos. Hur är det? Visst har de stjärntecken nu för tiden? Tror det. Vad är det här då? Super Bland Comic Eyes. Nej, jag orkar inte. Default Replacements. Men vi kan titta på dem. Merry Christmas t-shirt. Alltså nu är ju julen över, så nu får de ju ta och ge sig med alla de här holiday-grejer. Den där kan vara praktisk. Blöjor för barnen. Nej, vi skippar det just nu. Star Wars Jedi Robes. Do we need them? No, we don't. Jättefint att de finns ifall att jag skulle vilja spela något sånt. Eller något fantasy-aktigt kanske. Men just nu så skippar vi det som sagt. Vad är det här? Någon form av klänning som ser fin ut. Adult t-shirt set. Handpainted. Ja, det är säkert jättebra. Det där såg också intressant ut. Jättekonstiga ögon. Inte använt, men jag tycker de ser väldigt roliga ut. Alltså jag hade dem förut. Så låt oss bara tanka dem. Bara för att. Så kul ut att ha dem. City Living Famous Basketball. Ja, varför inte? Inte för att det passar Annika, men det kanske passar någon annan sim som jag vill ha. Nej. Det här behöver vi inte heller. Goth Style Swimwear. Det såg snyggt ut. Det ska vi ha. No Yellow Hair Default Replacement. Vet ni vad? Att jag tror jag testar den. För det här ser mycket smartare eller vettigare ut än den här jättegula grejen som de har i spelet. Det här, varför skulle jag vilja göra så att mina sims ser ut som att de har manglade tår? Jag vet inte. Och inte den där heller. Vad är det här? Handpainted. Vad vill de mig? Jag gillar inte den. HD Vampire Teeth for All. Do we need it? Jag har inget vampire trait i spelet längre, så vi får bara vänta på att det kommer. Eller det är fint att det finns och tanken är om man vill ha det. Jag vill gärna att det kommer en expansion, tack. Bomber jacket, ja, jag gillar alltid jackor. Overwatch boyfriend tea. Ja, just det, nu kommer vi inte ha de här den här jackan som vi har satt på Annika. Nu kommer jag väl tvungen att göra om allting, men det gör ingenting. Vad är det här? Vad är det? Let's take it. Nya hår måste man alltid ha. Där ser mysig ut.
Twist Recolor. Jag vet inte om jag tycker att jag behöver så här recolors av hår som redan finns i spelet. Faktiskt. Men kolla, här är ju den här jackan som jag satte på Annika. Då kan vi tanka den. Hurra, vad bra! Backward baseball cap for kids. Ja, varför inte? Och den där var jättesöt. Alltså, jag tycker fortfarande inte att det ser bra ut. Varför kommer den här igen? Bow tattoos. Nej. Vad är det här? Vitiligo. Jag har tankat det förut och så har jag aldrig använt det. Så jag skippar det den här gången. Okej, okay. Jag gillar det här när de har separerat kläderna så att man kan ha bara den ena. För man kanske inte vill ha hela outfiten ju. Button up shirt. Varför? Alltså, vadå? Jaha, layered. Det ser ju inte klokt ut. Varför skulle man vilja ha så? Jag skippar den också. France t-shirt. Nej. Vad är det här? Så. Jag vill ha det här håret ju. Det var fint. Men det kanske inte finns där. Ibland. Armpit hair. Ja, varför inte? Den tar vi. Palm tree bodysuit. Ja. Okej. Nu ska vi se. Det kanske börjar på att räcka. Moles and freckles. Den tar vi. Blazer. Yes. Okej. Så. Nu ska vi se. Vad hade vi här då? Tatueringar. Ja, den var fin. Nu kommer jag göra så här att jag tankar off camera igen. Jag bara tittar lite extra på alla. Och sen näst. Vad fint du spelar, Idun. Nu ska vi se, vad är det här? Istället för, är de här bättre än de vanliga ögonen då? Ja, det är de ju faktiskt. För att de är lite mera, vad heter det? Tonade. Det är lite mer färg och sånt. Så de tar vi också. De här, no brainer, det ska man ha. Vad är det här? Fina klänningar såklart. Ja. Okej. Okay. Yes, you convinced me. Det här ser roligt ut. Så det ska vi ha in i spelet. Det här är alltså då att den här toppen satt ihop med någon kjol eller någonting. Men trådskaparen tyckte att den skulle komma separat. Och det tycker jag också. Här är de här lustiga ögonen. Liksom alla de här ögonen. Och liksom lite övernaturligt, lite creepy, lite skitläskigt. Men nej, jag gillar att ha sånt i mitt spel ifall att jag behöver det liksom. Varför skulle en kvinna inte kunna ha en sån här på sig? Så att det är klart att vi ska ha den. Åh, checka. Ja. Och som sagt, default replacement yellow hair. Blonde hair for all ages and genders. Only hairstyles, not eyebrows and beards. Okej. Okay. Jaha. Så är det här liksom för alla hår? Eller bara de som visas här? Vilket i och för sig verkar vara rätt många. Ja. Vi kan tanka den i alla fall. Se vad som händer. Bombajacka, neck, t-shirt, dress. Okej, okay, så det kommer med den här klänningen. Är snygg. Så den tar vi. Just det. Visst är det så himla nice att man kan ha samma kläder på sig som tonåring och ända upp liksom, ända upp åldrarna. Det tycker jag om. Jag tror att man kan det i alla fall. Den här frisyren tycker jag inte är så snygg, men jag vill ändå ha den i mitt spel. För alltså, alla är inte så himla. Alltså, det här ser ju rätt bra ut faktiskt. Jag är väldigt kluven. Men det kan vara svårt att få till det. Mera tröjor, det behöver man alltid ha. Den här jackan. Såklart jag behöver ha den.
Yes. Jag vet inte varför jag behöver det, men jag behöver det. Och det här vet jag inte heller när jag skulle använda, för jag skulle aldrig liksom sätta på en tjej det här. Fast jag, eller ja, det skulle jag kunna göra det. För att när man spelar så vill man ju ha olika personligheter i sina spel. Och då vill man även ha sånt här som man själv inte identifierar sig med. Så då gör jag det ibland. Discard. Ja, varför skulle inte den här komma separat liksom? Seriöst, vad är det här? A shirt recall of this child shirt of a wolf with glasses. Requires get to work. I didn't see any of these recall really, so I made them. Jaha. Städar du? Ja, du är Let It Go. Du städar, det är jättebra. Vad var det här nu? Just det, armpit hair for female sims. Remodel blooming body hair mesh. Ja. This is mesh. Recolor and means you will need to download a particular mesh itself. See mesh is needed. Yes. Ja. Titta, här på Mod Sims, då är det mycket lättare. Då ser man ju här behöver man ha den där body hair. Så då öppnar man den i en ny flik. Så kommer den upp här. This makes absolutely no sense. What? Kanske den där? Nej. Vad sjutton? Det här är ju användaren som har gjort. Ja, jag hamnar ju här hela tiden. Så det måste ju vara den här jag behöver. Helt enkelt. Palm tree bodysuit top. Yes. Snygg. Alltså, så här enkla kläder tänker man ibland så här att jag behöver inte det. Men det är väldigt användbart. Så det vill jag ha. Alltså, och nu har jag inte ens försökt spela med bara, alltså jag skulle kanske göra det, spela utan custom content, men det kommer jag inte göra. Och de här utan någon tillhörande överdel, ja, ska vi ha. Nu är det så här att jag har ju redan spelat in några avsnitt av Annika som när jag spelar in det här, så vi får se när den här videon kommer ut i förhållande till dem, så det märker ni. Om man säger så. Yes, imperfections on the skin. Jag har säkert sagt det en miljon gånger innan, men jag tycker om när allting inte är perfekt. Så att man kan, till exempel den här simmen, hon har ju den på sig verkar det som. Blazer with glitter shirt. Jaha. Ser det snyggt? Alltså jag tycker inte det ser snyggt ut. Jag tycker det ser ganska fult ut. Men alltså det är mitt problem då. Alltså jag tänker ju de sakerna som jag tycker ser snygga ut. Sådana här till exempel, den var snygg. Men och sen tänker jag också det som jag inte tycker är snyggt, bara för jag tycker att det inte ska vara snyggt överallt. Nu har vi kommit tillbaka till början, hörni. Så nu kommer jag tanka ner allting och sen hoppar vi in i spelet. Så, då är vi inne i spelet. Och det första vi kan göra här är att testa. Det dumma är att jag har en overlay här så jag ser inte riktigt vad det står. Vad står det nu då? Malaysia. Jag kan läsa här nere. Grejen är så här, när jag slumpar här så är tanken att det ska komma namn då från olika serier och Harry Potter. Jag vet inte om det gör det riktigt. Men sak samma. Nu ska vi prova den här tatueringen. Här kan man ju sätta. Då hamnar den här alltså med. Jaha, och så vrider den tillbaka. Det är ju himla smart varje gång. Så jag måste göra sådär för att kunna se den ens. Ibland så vill ju inte riktigt spelet som jag vill. Men sådär ser den ut. Och vi kan tänka oss att hon är, vad är det där, jungfru kanske? Oj! Vad var det mer vi tankade då? Vi får ju börja uppifrån. Ja, just det. Skin details.
har vi. De här ingår väl i spelet, antar jag, eftersom det inte är något någon sån här skiftnyckel på dem. Men det kan vara bra att veta. Så här hade vi den som vi tankade med de här fräknarna. Jag vill även notera att det går ända hit ner. Går det ännu längre ner, eller? Vänta, om vi tar av henne kläderna först. så. Nej, men du ska ju ha bikini om jag ska se dig ordentligt. Ja, kolla, det går hela på hela kroppen. Fatta vad coolt. Fräkniga människor har ju fräknar överallt. Inte bara liksom... Inte bara i ansiktet. Det tyckte jag var jättebra. Så lite olika, inte så mycket fräknar. Jag fick för mig att det skulle finnas mer fräknar. Man kanske kan sätta ihop det med den där. Det kunde man inte, nej. Eller? Nej. Det gick inte. Men den här gick det att sätta ihop det med. Den är det. Få en prick där. Så. Sen har du den här hairline. Och den gör det här. Ifall att man... Ja, det är ju bra om man försöker matcha det håret man faktiskt har på. Ifall man tycker att det ser lite bättre ut än den vanliga som ser ut så där. Jag vet inte riktigt vad jag tycker. Men vi kommer till hår. Då kan vi göra så här. Custom content. Så ser vi vad jag har tankat. Och då ser jag att jag har... Sån här då. Istället för den där hemska gula färgen. Då ska det vara. Eller? I guess. För att om jag kryssar ur den här och tar den. Då har du den här gula färgen. Men om vi tar till exempel den här. Så ser ni att det är lite ljusare. Lite naturligare kan man tycka. Fanns det lite olika... Det fanns ju inte lika många val då, men de här i alla fall. Den här är väl schneisig. Alltså, jag bara slänger allting på min stackars sim nu, så det, alltså jag vet inte. Den här var fin. Här får du ju gult hår. Vi kan ta tillbaka till rött, eller... Den var ganska stark i sin röda färg. Liksom, det här är ju inte en naturlig röd färg. Ja, men det här är det. Okej. Okay. Men jag tycker hon kan ha den här nu. Så. För det ser naturligt ut. Hade vi några hattar? Nope. Några accessoarer då. Jag kryssar alltid ur den där för att jag vill se. Då missar jag ju inga. Så att om det finns för män så skulle jag ha sett dem här nu. Men det gör jag inte. Makeup borde vi ha. Jajamän, då har vi den här ögonskuggan som såg förskräcklig ut, måste jag säga. Inte alls bra, måste tanka någon annan. Den här då? Ja. Typ kanske om man har lite bredare. Oj, inte så. Fördelen med att jag gör en ny sim är att jag kan göra förändringar så här. För att jag tror att de flesta läppstiften är väl säkert gjorda för att vara lite så här bredare. Men jag såg en som hade väldigt nära här på sin mun och då tyckte jag det var fint. Så därför sätter jag det. Så, alltså den här simen ser inte klok ut. Men man kan ju ha grönt. Åh, det var lite coolt att det fanns grönt. Inte för att det passade, men det var coolt att det fanns. Om ni förstår vad jag menar. Jag gillar att ha valmöjligheter. Sen om jag typ aldrig använder dem så är det ändå roligt att ha dem liksom. Den här... Ja. Ja, jag tycker inte den var så fin. Men smaken är som baken. Den här då? Aha! Här hade vi ju... Ja, just det! Om jag tar bort den där en liten stund. Ser ni skillnaden på ögonen? För det gör jag, men jag tycker inte att det här var bättre. Jag tycker nog... Jag kommer att ta bort dem.
För det var ju default replacement som jag tankade. Man kunde ju tanka bara, och det skulle jag ha gjort för att kunna visa, men nej, det gjorde jag inte. Man kan ju ta de här. De här tyckte jag inte heller såg, alltså jag vet inte vad det här ska föreställa riktigt. Nej. Eller de där. Alltså jag vet, nej. I'm sorry. Jag tyckte inte de var fina alls. Så vi tar bort dem. För... bort med dem. För vi kan ju faktiskt gå in på ögonen och kolla. Jag tankade ju sån här tokiga ögon. Ja, det ser inte klokt ut heller. Men det är lite kul. Alltså, om man vill göra någon utomjording eller... vad gjorde jag nu för något? Ja, den där var ju inte så konstig ens. Den var ju rätt fin. Om man vill göra en utomjording eller någon annan så här fantasy-grej kanske, så kan det vara kul att köra sådana hypnotoad-ögon. Eller sådär kanske. Alltså, jag vet inte vad det är med kattögon, men jag tycker det blir liksom... det ser så himla fint ut. ja, nästa. Nu gick jag till makeup, just det, för att det fanns inga accessories. Men då får vi väl gå på helkroppsläget då. Just det, här hade vi redan varit. Och var det någonting annat jag hade? Det var bara den tatueringen, ja. Style looks. Varför kan inte jag göra egna såna här? Seriöst. Här är den här... bort med den här. Baskettröjan. Ja. Som sagt, gilla valmöjligheter. Det är fint att ha. Ska vi se, vad är det här? Det här var en väldigt minimal topp. Som man kan ha på sig om man vill. Kolla, det är en kisse här. Ja, det såg inte jag förut. Okej, det var katter och där var det ingen katt. Med eller utan katt, liksom. Är den så här på baksidan allihopa? Svar ja. Okej. Vad är det för fläck här? Är det en bröstvård eller? Och den var inte så fin för det är väldigt så här kantigt här. Eller så här taggigt. Så... Sorry. Grejen med den här då, det är ju bara en vanlig baddräkt. Men grejen med det är att du ser att hon har trosorna på sig fortfarande och det är för att man kan använda den som en vanlig topp. Så det tycker jag var fint. Får vi göra så här också, men jag hade inte kommit hit än. Nu får du faktiskt lugna ner dig. Men hon kan få ha den där kjolen på sig bara för att vi ska visa. Och då finns den i lite olika färger här också. Väldigt många olika. Denna tröja. Mamma. Väldigt enkel. Jajamän. Inget speciellt den här tröjan, men den är väldigt användbar också. Ifall att man bara vill ha en vanlig look liksom. Och en bra grej är ju att olika simmar kommer ju att spåna med de här kläderna på sig. Så då är det bra att ha lite olika. Den här bilden ser ut att vara gjord med Prisma. Mamma, som är en app. Saknar du din kusin jättemycket? Nu får du rita en teckning till honom. Ja. Mm. Vill du ha papper? Ja, hej igen. Det har hunnit bli ett par dagar senare eftersom saker hände. Saker kommer emellan ibland, du vet. Så att jag ska försöka komma ihåg var jag var någonstans. Jag höll på att visa den här tröjan och den fanns i massa olika färger. Varav en var den där och rosa och så här. Så helt okej liksom. Och det var väl... jag kommer inte ens ihåg om det var den eller den jag tankade först och sen att den andra var meshen liksom. Men this year let's resolve to make better bad decisions. Okej. My New Year's resolution is to stop buying ironic shirts. It's not going well. Åh, den här vill jag ha i verkligheten. Kan jag få den?
Det var en väldigt låg uppläsning hon hade det här året. Jag antar att vi var här. Yes, det var vi. Och kolla, här är den här. Den ser väl ut ungefär som man kunde förvänta sig. Men jag hade väl ändå förväntat mig att de här hålen skulle se lite bättre ut. Men det, jag vet inte. Det är väl nice ändå liksom. Oj. Ja, alltså det är fint att det finns olika mönster och så. Men jag vet inte, jag gillar inte den här riktigt faktiskt. Gör jag inte, nej. Den här däremot är väl bara en, vad heter det? Recolor. Så heter det, recolor heter det. Och den var riktigt snygg. Jag gillar det här stickmönstret. Det tycker jag är jättefint. Så, här var den här tröjan. Det är en Maxis tröja som de har tagit bort kjolen eller byxorna eller vad det var som hörde till från början. Vilket är bra. Här har vi den här. Den här såg väl helt okej ut. I guess. Winter's coming. Bästa. Jag tror att det här var väl en killtröja egentligen. Så kan jag säkert byta. Nej, det gick naturligtvis inte. Oopsie daisy. Ja, titta. Och nu fungerar det här, by the way, att det faktiskt syns någonting här. Jag måste bara... Ja, jag har för jättelänge, jag vet inte vilket hack det är som har pajat det, men så att jag har, när jag tar maskulin här så får jag inga kläder, eller fick inga kläder. Så det har ju varit lite jobbigt, skulle man kunna säga. Men eftersom det här fungerar nu, då kan jag ju byta tillbaka till kvinna. Och så kan vi ha feminin då. Och så kan vi ha... Sådär. Så den här skulle vi kolla på. Det ser ut som att man har tagit kort på någon duk eller någonting. Och lagt på. Men ja... Ser väl okej ut. Ja, jag tycker inte den var så fin heller. Men... Som sagt, diversity. Kisse. Här var de här... det där var Maxis tjosan. Så där. Här har vi lite olika motiv. Typ jättemånga motiv har vi. Jättemånga med en elefant på. Och en fjäril. Så. Syns det något på baksidan? Ja, det verkar vara ungefär samma motiv på baksidan. Utom inte av katten. Det är lite fint att det fortsätter bak här. Det var riktigt, riktigt nice. Och sen den här ju såklart. Det var väl den... Någon av de här som jag satte på Annika. Jag kommer inte ihåg. Eller jo, den här. Den här har ju Annika på sig. Yes, jättebra. Då fortsätter vi. Här har vi den här baddräkten. Som ju är samma som den vanliga baddräkten. Så inte så. Och det här var väl... Var det exakt samma form på den? Jajamän, det är bara motivet som skiljer. jag gillar att ögonen är på tuttarna. Det ser ju inte klokt ut egentligen. Fast lite kul ändå. Ja. Den här då? Helt okej. Och alltså den var riktigt snygg faktiskt. Den gillar jag. Så. Och den här undrade jag faktiskt. Jag tittade ju inte så noga så jag visste inte om jag bara tankade det här linnet eller om jag tankade mig att byxorna också. Och det var med byxorna. Och det var ju jättebra. För det var snyggt. Ja, kanske inte just där då, men det här var snyggt. Eftersom jag är som jag är så skulle jag vilja färga om det här till svart också. Men det får jag lära mig hur man gör någon gång kanske. Eller om någon gör det åt mig. Vilket konstigt väck här. Men det är lite, alltså, det är ganska snyggt med att det är ganska mycket väck så här. Det ser lite verkligt ut. Så det var fint.
Det här mönstret var fint. Det finns ju ett par tights som är så där också, så att det passar ju bra till. Det här passade henne jättebra, gjorde det. Här har jag lyckats tanka någonting som inte fungerar. Det var ju tråkigt. Undrar vad det var jag missade då. Det kan vara så här att alltså när jag tankar från The Sims Resource så alltså det strular jättemycket. Så att det är inte säkert att jag får hem allting som jag verkligen har startat igång nedladdning av. Så att den här fungerade uppenbarligen inte. Det är synd att inte man får någon namn på dem så man kunde veta vad det var. Så jag kunde gå tillbaka och fixa. Den här klänningen då, den var väl fin. Jag gillar det här tonade. Ja, så snygg! Jättefint. Jag vet inte när man har en sån här klänning på sig, för jag har aldrig såna här klänningar på sig, men ja. Alltså, jag skulle kunna tycka att det är en sån här aftonklänning. Vart går man med en aftonklänning? Jag har ingen aning. Ut och ta en drink? Nej. Ja, jag vet inte, men den var fin i alla fall. Och den fanns ju svart. Och det här kan man nog använda när som helst, tycker jag. Som svart. Den var också lite kantig och eller så här, lite pixlig så här i kanterna. Så att det får man ju blunda för om man tycker att det är värt det. Och det tycker nog jag. Vi går till nästa kategori här. Byxor! Oj, nu har hon ingen tröja på sig. Det var ju tråkigt. Vi får sätta på henne den här kanske. Så. De här byxorna, undrar om vad som händer om jag tar av skorna. Okej. De var helt okej, kan jag tycka. Men Annika hade ju förut sån här tights som var som jeans. Så de måste jag försöka hitta igen. Har jag bestämt. Och här var den här fina kjolen. Som jag tror den satt ihop med någonting förut. Eller något. Den var ju fin. Nice, nice. Och hade vi några accessories? De här handskarna. Har jag tankat dem nu alltså? Eller vadå? Ja, jag minns inget sånt. Men det är mycket möjligt. Det är väl fint med ett par handskar. Alltså, det blir så här. Fanns det inte redan handskar? Jag ska bara kolla. I'm just going to check. Ja, såklart att det redan fanns handskar, men inte just de färgerna såklart. Ja. Så att, okej, inte de. Så, skor då. Då var det de här. Som är ett par högklackade vanliga, liksom lite vanliga skor. Ser ganska okej ut. Jag gillar inte att man ser tårna så här, men jag antar att det är realistiskt kanske. Jag vet inte riktigt. Jag skulle vilja ha att det var täckt här. Men man kan inte få allt. Här är det ju det. Här är det ju täckt. De här skorna, alltså jag vet inte, jag sätter dem här på. Alltså det här är väl en recolor då av de skorna. Och det är fint för att jag använder de här jättemycket. Jag sätter dem på jättemånga simmar för jag tycker de är så snygga. Så att om de här fanns i verkligheten så skulle jag vilja ha dem. De ser rätt bekväma ut också, så att det är bra. Och de är inte jättehögklackade, men lite högklackade. Så, det var allting på tjejsidan då. Då provar vi väl och byter till man. Och börjar uppifrån. Jag vet inte om vi behöver göra det här. Vad är det här? Det här är ju bara tatueringen, såklart. Behöver inte fixa det. Nej, här. Custom content. En enkel tröja. I olika färger. Väldigt bra, användbart. Ja, just det. Det är samma tröja här. Det är bara mörk, pastell och vanlig färg. Så den finns i väldigt många färger. Så att, ja, det var ju bra. Men det är samma färg, eller samma tröja. Och så den här, alltså likes it. Stark, jag tror det fanns Targaryen också, men jag hoppade över det av någon anledning. Det
vet inte varför. Bara blev så. Ingenting här, ingenting där. Ett par byxor. Ja. Passade ju inte till den där tröjan. Nej men. Det här ser ju inte bra ut. Finns det ingen topp som passar då? Nej, det verkar ju inte göra det riktigt. Vi får ju nästan ta en som slutar lite högre upp för att det, eller ja, den där, alltså det går igenom lite här och jag gillar inte när det blir sån här clip through eller vad det kan kallas. Om man tar en sån där så täcker den ju helt och det är nästan bättre. Men annars får annars får han ha så här. Nej, det ser inte klokt ut. Alltså det här gillar inte jag. Alltså jag tycker det är jättefint att de har gjort så att man kan ha det på killar även fast det inte är en kille. Men de har ju lämnat kvar skuggorna här under brösten så att det ser ut som att han har större bröst än vad han liksom skulle ha. Så det är ju inget bra. I alla fall, det här är ju de här byxorna. Vi kan kika på dem. Men vet du vad? Man kan ju göra så här. Så. Så. Men märk väl att det nästan inte fanns någon tröja att ha på sig som visar fram hela det här bältet. Och det var ju lite tråkigt. Men det fanns en massa med olika färger och så. Så det var väl praktiskt. Jaha, nu ska vi se. Då var vi på byxor redan. Ingenting här. Ingenting där. Så det var allt jag hade tankat, tror jag. Om jag inte hade något för barnen här. Hon ser ganska lustig ut. Just det, kollade jag hår till killen? Jag tror inte i och för sig att jag hade tankat något hår till honom. Så att... det hade jag ju gjort. Såklart så finns det ju inga, eller ja, icke-gult då till honom också. Så det var ju bra. Så att, men om vi gör om den här till ett barn, oj, det får jag inte. Nej, då tar vi tjejen här. Kollar den här frisyren. Ser ut som att det skulle ha varit en Maxis frisyr, fast det är det inte. Väldigt bra. Hattar. Just det. Den här mössan. Den såg bra ut. Så här skulle jag göra. Så. Och sen den bakvända kepsen som naturligtvis funkar för tjejer också. Varför skulle den inte funka för tjejer liksom? Himla praktiskt. Har jag kollat det? Alltså, jag kommer ju inte ihåg vad jag tankat riktigt. Så det är lite svårt för mig nu, ska vi se. Så. Fanns ingenting, nej. Makeup. Oh, just det. Såklart. Yes. Okej. Okay. Men, okej. Okay. Kläder. Så här, vi börjar uppifrån så att jag får någon ordning på det här. Så. Den. Fanns i två olika färger. Det var en recolor av någonting. Det var väl bra. Jag vet inte om det var bara olika färger från Maxis. Eller om det var alltså helt att någon har ritat den här katten eller någonting. Men det var väl okej. Supersöt baddräkt tror jag det är. Oj. Nice. Det är fint att ha mera saker till barnen tycker jag. Och sen den här klänningen. Helt okej. Okay. Passar inte riktigt henne. Ja, det passar ju lite. Vad är det här då? Det här var så här, jag var, är det här julgrejer eller inte? Alltså, ja, det här är definitivt det. Och det där också kanske. Men det här skulle man ju kunna ha när som helst på det, tycker jag i alla fall. Me thinks.
Och det här också faktiskt. Speciellt det här. Inga skor. Så jag tror att jag har tittat på allting nu. Men det finns en sak kvar. Och det är de här badrumsgrejerna som jag tankade hem. Då får vi gå in i det här. Så, då går vi in och kollar allt. Och sen här kan man ju... Just det, jag upptäckte så här, man kan ju sortera på färg här. Det tyckte jag var jättekul. Så jag tänkte bara visa det lite snabbt. Men det var inte det jag skulle göra nu. Utan jag ska gå här på custom content. Och så ser vi, det skulle vara badrumsgrejer vad jag har hört. Men vi kan ställa dem här kanske. Vad är det här liksom? Här är en liten... Ja, vad kan det vara? En liten mugg antar jag. Det här är bara prydnadsgrejer så att det är ingenting som man egentligen kan använda. Vad är det här? Jag antar att man kanske kan ställa den här på den här. Maybe. Nej, det verkar inte gå så bra. Nej. Den här då, kan jag ställa den på? Nej, det gick inte det. Aha, okej. Okay. Så jag ställer väl ut allting här då. En mugg med en kam i. Vilken var det den? Och sen den. Den här. Och den här. Det var den, ja. Ställer ut samma sak flera gånger. Det gör ingenting, det inte. Här har ni grunkorna. Oj. Nej, men. Ursäkta. Jag åkte vilse. Varför glömde jag helt plötsligt bort hur man gjorde det här? Jag brukar aldrig ha något problem med att styra runt det här. Men nu hade jag det. Ja. Det här var ju en massa olika prydnadsgrejer. Jag antar att om man har liksom mycket sten eller... naturmaterial i sitt badrum så kanske det passar in. Fanns det i olika färger, tror jag. Oansvarigt av mig att inte kolla det. Klart det fanns i olika färger. Se vad det blir skillnad här när jag ändrar färg på dem. I allhetens namn så vet jag inte riktigt. Jag vet inte om jag kommer använda det här. De här grejerna. För, alltså, jag är lite dålig på att placera ut prydnadsföremål, men alltså, det är fint att det finns, tycker jag. För att om man vill göra någonting i den här stilen så då är det ju jättebra att det finns. Alltså, annars så kunde man inte göra det. Så, här hade vi dem! Ta-da! ja, så att jag får väl ta och avsluta den här videon nu, för nu har jag nog visat allting som jag hade tankat. Och jag är redan sugen på att göra nästa video. Oj då, klädde jag honom sådär, verkligen. Stackarn. Men han ser ju rätt ut att vara okej med det. Han bara, okej. Oj. Jag ville bara se hur de här ögonen såg ut. Så. Men då avslutar vi den här videon för att jag är färdig med att visa allting nu. Just det, jag är jättesugen på att göra en till video för att jag insåg att... Nej men jag har ju stylat Annika. Jag vill att hon ska ha sina grejer. Jag måste faktiskt leta rätt på hennes grejer. Som jag nu inte har. Ja, så, men det blir en separat video när jag gör det. Så tills dess eller tills nästa gång, om det blir en till Annika-video emellan där, det får vi se. Men ni får ha det så bra i alla fall. Hej då!